Här då. Det här är då Täby Flash mot Tyresa. 0-0 kan vara att Täby har runt 3 yards att gå. Andra försök. Täby satt precis en safety och tog sig på så sätt ledningen av matchen. Nu har de det första 10 yards. Springspel. Det är Täbys tur, andra och fortfarande 10. Och där har vi Täbys touchdown. Där är en touchdown för Täby. Nu är det extra poängsförsök för Täby. Passspel. Och de sätter extra poängsförsöket. Nu är det 2 minuter kvar av matchen. Första halvlek. Det är 2 minuter kvar av första halvlek mellan Täby och Tyresö.
Det är Tyresö som anfaller. Första 10 yards. Gå. Det är bra. Under 2 minuter kvar. Andra för Tyresö och 5 att gå. Ser ut som. Nu är det första och 9 att gå till TD. Andra försök, under 30 sekunder. De har 5 yards kvar. Fortfarande andra för Tyresö. Kanske 50 sekunder kvar. Och han åker ner. Vid 12-13 yard. Det är andra halvleken mellan Täby och Tyresö. Första försök för Täby. 10 yards att gå. Täby kommer en yard, ser det ut som. Andra och 8 att gå, ser det ut som, för Täby. Och Täby lobbar och det blir ett springspel. Täby går ner, det är en yard att gå, ser det ut som. De är precis på, de har bara tagit några centimeter, så har de ett nytt försök för Täby. Eller första. Och där sätter de det, så de har 4 nya försök att gå. Första och 10 för Täby. Det är de 25-2 tidigare filmningarna. Det var fullt upptag med att kommentera. Ser vi nu. Och där kommer passspel. Ja, fast det är ingen där. Det är andra 10. Tyckte mig höra domaren säga 9 minuter kvar på matchen. Då ska se hur det går. Här är det 7-3 kvar och där går spel för Täby. Det är fint, det verkar gå rätt bra. Det är 4-2 yard att gå, verkar det vara för Täby. Och de går för. Det ser ut som Tyresö verkligen vill stoppa dem. Det ser ut som de går in med fler blockar. Och där, japp, då klarar det, tror jag. Touchdown! Nu är det då extra poängsförsök för Täby. Vi ser hur det här går. Och han är inne. Första för Tyresö. 10 att gå. De har 4 receivers, ser ut som pass. Nej, springspel. Det går bra för dem. Där sänks han till sist. Det är första igen för Tyresö. De sprang in ett nytt. Tog sig hela 10 yards. Och det är 5 minuter och 30 sekunder. Klockan rullar. Andra och 12 yards att gå för Tyresö. Förlorade 2 yards på senaste spel. Men då kan de klara det här. Kommer motion. Springspel. Wow, han blev säkrad. Det är andra och... Nej, tredje och 5 att gå. Eller 15 att gå. Så ser vi gå för dem. Då. Där kommer springspel. Och han håller i, hänger kvar. Det ser man.
Han klarar det. Japp, det gör han. Touchdown för Tyresö. Första poäng. Extra poängsförsök för Tyresö. Så. Ja, det är det. Så ser jag går. Och han blir sänkt. När det då tar vi som anfaller. Det är så offensiva. De har 10 yards att gå. Första försök. Och det är 2 minuter kvar. Och klockan går. Så 2 minuter kvar av matchen. Där har vi ett springspel från Tabby. Där. Det är först av Tabby. Det ser ut att vara 19 yard till en zone för dem. 10 yard till går. Första försök. Och det blev en incomplete pass. Nu är det andra och 10 att gå för Tabby. Och det är på en och en halv minut kvar av matchen. Det kom pass som blev complete. Förlåt, där det där tar jag tillbaka. Det var en och den bollen fångade Tyresö. Så nu anföll Tyresö. Nu är det 1 minut och 18 sekunder kvar av matchen och Tyresö anfaller. Tyresö har verkligen tagit till de här senaste sista minuterna av spelet. Över till springspelare Tyresö och han går långt. Och där går han in. Och Gunnar Tyresö är första. Och det är runt 8 yards att gå till en zone. Ska bli intressant att se om han klarar att göra den sista. Till det. Och han blir